Lektion 1. Accessoarer för ett evenemang. Jag älskar den här butiken. Utbudet är fantastiskt. Absolut. Jag tänker att ett statementhalsband i en kuvertväska skulle vara fint. Det låter som en perfekt kombination. Ett statementhalsband kan lyfta vilken outfit som helst. Precis. Det ger en touch av elegans och personlighet. Har du någon specifik outfit i åtanke för evenemanget? Ja. Jag planerar att ha på mig en enkel svart klänning. Det är ett klassiskt val. Halsbandet kommer verkligen att sticka ut. Jag håller med. Kuvertväskan borde komplettera smyckena snyggt. Borde vi leta efter en väska med metalldetaljer? Ja. Det skulle knyta ihop hela loken på ett vackert sätt. Jag är glad att kunna hjälpa dig att hitta de perfekta accessoarerna. Tack. Din åsikt betyder mycket för mig. Jag tror att accessoarer är lika viktiga som själva klädseln. Absolut. Det visar noggrannhet. Låt oss se om vi kan hitta ett par matchande örhängen också. Bra idé. Ett komplett set kommer att se ännu snyggare ut. Jag kan redan föreställa mig hur fantastisk du kommer att se ut. Tack. Jag hoppas få glänsa på evenemanget. Tillsammans skapar vi en fantastisk look för dig. Lektion 2. Vikten av ekonomiskt stöd inom idrott. Det är inspirerande att se dessa idrottare. Det är det verkligen. Många av dem är otroligt begåvade. Jag undrar dock hur många av dem som har det svårt ekonomiskt. Det är en bra poäng. Utan ekonomiskt stöd skulle många inte ha råd att utbilda sig. Precis. Att träna och tävla i internationella evenemang kan vara dyrt. Ja. Kostnaderna för coachning, utrustning och resor ökar snabbt. Det är olyckligt att ekonomiska hinder kan begränsa möjligheterna. Absolut. Idrottare utan stöd kan gå miste om sina drömmar. Sponsorskap och bidrag kan göra stor skillnad. Det kan de verkligen. Sådant stöd gör att idrottare kan fokusera på sin träning. Hur är det med samhällsprogram? Tror du att de hjälper? Ja. Lokala program kan erbjuda resurser och mentorskap. Jag älskar hur samhällen kan främja unga talanger. Det skapar en känsla av tillhörighet och motivation för idrottarna. Tycker du att mer medvetenhet borde ökas kring den här frågan? Absolut. Att lyfta fram dessa utmaningar kan uppmuntra stöd. Tillsammans kan vi förespråka bättre finansiering inom idrotten. Ja. Varje idrottare förtjänar en chans att glänsa på den internationella scenen. Här är vi för att stödja våra framtida mästare. Lektion 3. Hälsosamma matval. Jag har försökt att minska mitt intag av processad mat och lägga till mer frukt och grönsaker. Det är ett smart drag. Märker du några förändringar?
Ja. Jag känner mig piggare under dagen. Det är fantastiskt. Näringsintaget spelar en så viktig roll för hur vi mår. Absolut. Jag märker också att jag sover bättre. Det är en fantastisk fördel. Vilka frukter och grönsaker tycker du om? Jag älskar bär och bladgrönsaker. De är så mångsidiga. Jag håller med. Bär är utsökta i smoothies och havregrynsgröt. Ja, och bladgrönsaker kan läggas till i sallader eller smoothies. Har du provat att experimentera med olika recept? Det har jag. Jag gjorde en wokrätt med olika grönsaker igår kväll. Det låter härligt. Wokade rätter är ett bra sätt att använda upp grönsaker. Det är det. Jag lade också till lite tofu för protein. Låter som en balanserad måltid. Planerar du att fortsätta den här trenden? Definitivt. Jag vill utforska fler växtbaserade alternativ. Det är ett fantastiskt mål. Det kan vara kul att upptäcka nya maträtter. Jag är spänd på att se hur min kropp reagerar på dessa förändringar. Jag tror att du kommer att må ännu bättre med tiden. Här är för vår hälsa och att göra smarta matval. Lektion 4. Avsluta kvällen. Jag har haft det så underbart ikväll. Jag med. Det var trevligt att träffa alla. Jag känner mig så avslappnad i det här mysiga rummet. Ja. Atmosfären är perfekt för en sammankomst. Jag älskar den mjuka musiken som spelas i bakgrunden. Det ger en fin touch till den övergripande stämningen. Jag hoppas att du också får en underbar kväll. Tack. Jag planerar att läsa lite innan jag går och lägger mig. Det låter härligt. Vilken bok läser du just nu? Jag läser en deckarroman. Den är riktigt spännande. Jag tycker om ett bra mysterium. Det får en att gissa. Ja. Jag kan inte vänta med att se hur det utvecklar sig. Nå, jag borde gå hem nu. God natt. God natt. Ha en trevlig resa tillbaka. Tack. Jag hoppas att du får en mysig kväll. Det ska jag. Låt oss planera att ses snart igen. Absolut. Jag ser fram emot vår nästa träff. Lektion 5. Stödja äldreboendet. Jag har funderat på hur äldre och pensionerade människor ofta står inför ekonomiska utmaningar. Ja, det är sant. Många äldre har inte så stor chans att tjäna mycket nya pengar. Tanken på ekonomisk osäkerhet kan vara stressande för dem. Absolut. Det är viktigt att tillhandahålla stöd och resurser. Vad tror du att vi kan göra för att hjälpa till? Vi skulle kunna organisera workshops om budgetering och ekonomisk planering. Det är en fantastisk idé. Utbildning kan ge dem möjlighet att hantera sin ekonomi bättre.
Vi skulle också kunna bjuda in lokala experter för att dela med oss av råd. Ja. Professionella insikter skulle vara ovärderliga. Dessutom skulle vi kunna skapa en social grupp där de kan få kontakt. Det skulle bidra till att minska ensamhet och främja vänskap. Ja. Social interaktion kan förbättra deras välbefinnande avsevärt. Har du också funderat på aktiviteter som främjar den fysiska hälsan? Absolut. Träningsklasser kan hålla dem aktiva och engagerade. Det är fantastiskt hur vi kan stödja deras övergripande livskvalitet. Ja. Varje liten ansträngning räknas för att göra skillnad. Jag är spänd på att se hur vår workshop kommer att tas emot. Jag med. Tillsammans kan vi skapa en positiv skillnad i vårt samhälle. Här är för att hjälpa äldre vuxna att känna sig värdefulla och stöttade. Lektion 6. Dagliga planer. Jag tror att det definitivt gör skillnad att börja dagen med kaffe. Jag håller med. Det ger mig den energi jag behöver för att ta mig an dagen. Så, vad är din plan för idag? Jag har några ärenden att uträtta och sedan lite läsning att göra. Det låter produktivt. Vad läser du? Jag håller på att läsa en ny historisk roman. Jag älskar historisk fiktion. Det känns som att resa tillbaka i tiden. Ja. Den transporterar dig till olika epoker och platser. Har du några specifika ärenden du behöver slutföra? Jag behöver handla matvaror och besöka postkontoret. Det låter hanterbart. Jag skulle kunna följa med dig på matrundturen. Det vore toppen. Det är alltid roligare med sällskap. Plus att jag kan hjälpa till att bära väskorna. Jag uppskattar det. Jag brukar köpa mer än jag planerar. Det är glädjen med att handla mat. Man vet aldrig vad man kan hitta. Precis. Ibland upptäcker jag nya ingredienser att prova. Jag är spänd på att se vad vi hittar på idag. Jag med. Nu dricker vi upp vårt kaffe och sätter igång. Nu väntar en produktiv och trevlig dag. Lektion 7. Träningstips för husdjur. Det är viktigt att minimera distraktioner när man tränar husdjur. Det är sant. Det hjälper dem att fokusera på uppgiften. Men tänk om mitt husdjur är envist och inte lyssnar. Envisa husdjur kan vara utmanande. Tålamod är nyckeln. Jag håller med. Jag blir ibland frustrerad när de ignorerar kommandon. Det händer många djurägare. Konsekvens kan verkligen hjälpa. Ja. Om jag upprepar kommandon vid samma tidpunkt varje dag kan det fungera bättre. Precis. Rutin kan göra det lättare för dem att lära sig. Hur är det med belöningar? Tycker du att de är effektiva? Absolut. Positiv förstärkning är en bra motivator. Jag använder godis,
Men jag undrar om leksaker också skulle fungera. Leksaker kan definitivt vara en bra belöning, särskilt för lekfulla husdjur. Jag kommer att försöka använda både godis och leksaker under träningspassen. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att blanda saker gör det intressant. Hur länge ska varje träningspass vara? Korta sessioner på cirka 10 till 15 minuter är ofta bäst. Det låter hanterbart. Jag vill att träningen ska fortsätta vara rolig för mitt husdjur. Ja. Ett lyckligt husdjur lär sig oftare snabbt. Jag uppskattar dina tips. Jag ska implementera dem från och med imorgon. Lektion 8. Upptäck lokala pärlor. Finns det några gömda pärlor jag också borde besöka? Absolut. Du borde kolla in Trastevere-distriktet. Jag har hört fantastiska saker om den. Vad gör den speciell? Den är känd för sina charmiga gator och vackra arkitektur. Det låter härligt. Jag älskar att utforska unika områden. Restaurangerna där serverar några av de bästa italienska maträtterna. Nu gör du mig hungrig. Några specifika rekommendationer. Du måste prova pastan på Trattoria da Enzo. Jag ska lägga till det på min lista. Vad mer borde jag se i Trastevere? Santa Maria in Trastevere-kyrkan är fantastisk. Jag uppskattar historiska platser. Jag kommer definitivt att besöka dem. Dessutom har området trevliga torg att koppla av på och titta på folk. Låter som det perfekta stället att varva ner på. Ja. Ta med kameran. Utsikten är hisnande. Det ska jag. Jag längtar tills jag kan fånga stadens skönhet. Låt oss planera en dag för att utforska Trastevere tillsammans. Det vore underbart. Här är det dags att upptäcka gömda skatter. Lektion 9. Att sätta personliga mål. Det är ett stort åtagande du gör med ditt nya projekt. Ja, det kräver mycket engagemang. Hur är det med dig? Jag tar mig också an en ny utmaning. Vad hoppas du uppnå under din tid? Jag hoppas kunna utveckla mina färdigheter och göra en positiv skillnad. Det är beundransvärt. Vilka specifika färdigheter fokuserar du på? Jag vill förbättra mina ledarskapsförmågor och min kommunikationsförmåga. Det är viktiga egenskaper. Hur planerar du att utveckla dem? Jag kommer att söka upp workshops och volontärmöjligheter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att lära sig genom erfarenhet är ovärderligt. Ja. Dessutom låter det mig träffa nya människor och nätverka. Nätverkande kan öppna många dörrar. Jag fokuserar på att förbättra mina tekniska färdigheter. Det låter spännande. Vilket teknikområde är du intresserad av? Jag fördjupar mig i dataanalys. Det är ett växande område. Absolut. Data blir allt viktigare i många branscher.
Jag hoppas kunna använda mina kunskaper för att hjälpa organisationer att fatta välgrundade beslut. Det är ett värt mål. Jag tror att du kommer att lyckas. Tack. Låt oss stötta varandra i att uppnå våra mål. Lektion 10. Planera en stranddag. Nå, har du några idéer om vart man ska åka i helgen? Jag har hört mycket gott om stranden. Det låter underbart. Vilken strand tänker du på? Jag funderade på den vid strandpromenaden. Den har så mycket att erbjuda. Det är ett populärt ställe. Vilka aktiviteter kan vi göra där? Vi kunde simma, sola eller till och med spela beachvolleyboll. Jag älskar beachvolleyboll. Det är alltid ett roligt sätt att njuta av solen. Ja. Dessutom finns det fantastiska matstånd längs strandpromenaden. Det låter lockande. Jag skulle kunna ta lite färsk fisk och skaldjur. Absolut. En fisktaco vid stranden låter perfekt. Tycker du att vi borde ta med oss något speciellt? Kanske en kylväska med dryck och snacks skulle vara trevligt. Bra idé. Vätskebalans är viktig i solen. Borde vi också ta med strandstolar och parasoller? Ja. Det vore skönt med lite skugga att koppla av i. Jag är exalterad över den här stranddagen. Jag med. Det kommer att bli en perfekt tillflyktsort från staden. Låt oss slutföra våra planer och samla allt vi behöver. Här är en rolig dag på stranden. Lektion 11. Viktiga saker att handla mat. Jag är glad att vi kunde planera måltiderna tillsammans. Absolut. Jag uppskattar din hjälp. Nu känner jag mig mer förberedd inför min matinköpsresa. Det var kul att höra. Vad står på din lista? Jag har färska råvaror, spannmål och lite proteiner. Perfekt. Det är det viktigaste för en balanserad måltid. Borde jag lägga till lite snacks också? Ja. Hälsosamma snacks kan hålla dig pigg. Jag ska lägga till nötter och yoghurt på min lista. Det är utmärkta val. De är näringsrika och goda. Vad gäller kryddor? Tror du att jag behöver några? Absolut. Kryddor kan lyfta dina rätter avsevärt. Jag ska köpa lite örter och kryddor. De ger sån smak. Precis. Matlagning blir roligt med rätt kryddor. Hur håller du dig organiserad när du handlar? Jag håller mig alltid till min lista och grupperar artiklar efter avsnitt. Det är smart. Det sparar tid och minskar impulsköp. Ja. Dessutom hjälper det mig att undvika att glömma något viktigt. Den strategin kommer jag att följa på min resa. Toppen. Det kommer att gå utmärkt. Ha en trevlig shoppingtur. Tack.
Jag ska meddela dig hur det går. Lektion 12. Nerver inför loppet. Dagen före ett lopp kan vara ganska nervpirrande, eller hur? Absolut. Många löpare känner en blandning av spänning och ångest. Jag undrar hur några av deltagarna känner sig just nu. Detta kan vara deras allra första lopp, vilket kan förstärka nerverna. Ja. Pressen att prestera bra kan vara intensiv. Kanske är de inte i bra form på grund av nervositet inför loppet. Det är en möjlighet. Det kan påverka deras prestation. Jag hoppas att de kommer ihåg att njuta av upplevelsen, oavsett resultatet. Just det. Varje lopp är en möjlighet att lära sig. Dessutom är stämningen här så uppmuntrande. Ja. Alla hejar på varandra, vilket är motiverande. Jag älskar gemenskapskänslan vid dessa evenemang. Det är inspirerande att se människor tänja på sina gränser. Precis. Oavsett deras sluttid är de redan vinnare. Det är ett bra sätt att se på det. Har du någonsin känt dig så här nervös inför ett lopp? Det har jag. Men jag påminner mig alltid om att fokusera på resan. Det är klokt. Att njuta av processen kan göra stor skillnad. Låt oss heja på alla när de börjar. Absolut. En lyckad tävlingsdag för alla deltagare. Lektion 13. Att hitta kul på regniga dagar. Hallå, har du någonsin känt dig uttråkad en regnig dag? Absolut. Det är svårt att hitta saker att göra när vädret är dystert. Jag vet vad du menar. Det kan kännas som att dagen bara drar ut på tiden. Ja. Jag kämpar ofta med att hålla motivationen uppe inomhus. Vad brukar du göra för att fördriva tiden? Ibland tittar jag på film eller sträckkollar en serie. Det är ett klassiskt val. Några rekommendationer på en bra film. Jag såg nyligen en komedi som fick mig att skratta hela tiden. Jag älskar ett gott skratt. Vad var titeln? Det hette Grand Budapest Hotel. Har du sett det? Ja. Den är jätterolig och vackert gjord. Det är det verkligen. Hur är det med dig? Hur hanterar du tristess? Jag tycker om att läsa böcker, särskilt deckare. Det låter spännande. Har du någon favoritdeckare? Jag älskar verkligen Flickan med rakttatueringen. Jag har hört mycket gott om den. Jag borde lägga till den på min läslista. Det borde du definitivt. Den är spännande. Ett annat tips för regniga dagar är att prova att laga något nytt. Det är ett fantastiskt förslag. Matlagning kan vara ett roligt äventyr. Ja. Dessutom får du njuta av en utsökt måltid efteråt. Här är det dags att få ut det mesta av regniga dagar med roliga aktiviteter.
Lektion 14. Fosbury-floppen. Visste du att Fosbury-flopptekniken introducerades 1968? Ja. Det var revolutionerande i höjdhoppningens värld. Det stämmer. Dick Fosbury använde en ny teknik som förändrade sporten. Jag tycker det är fascinerande hur en persons innovation kan påverka en hel disciplin. Absolut. Före Fosbury använde idrottare traditionella tekniker. Det är fantastiskt att se hur snabbt sporten utvecklades efter hans framgångar. Jag undrar vad som inspirerade honom att prova något så annorlunda. Han måste ha haft stort självförtroende i sitt tillvägagångssätt. Definitivt. Det krävdes mod att gå emot normen. Tror du att andra idrottare var skeptiska till en början? Jag antar att de var det. Förändring kan vara svår att acceptera. Men när de väl såg resultaten, omprövade de sig förmodligen. Ja. Fosbury-floppen blev en standardteknik på nolltid. Jag älskar hur innovation kan leda till genombrott inom sport. Det visar vikten av kreativitet och att tänka utanför ramarna. Precis. Varje stor idrottare måste omfamna förändring någon gång. Här är det dags att hylla de som vågar vara annorlunda. Lektion 15. Att äta hälsosamt. Följer du någon särskild dietplan? Nej, jag fokuserar bara på en balanserad kost. Det låter rimligt. Balans är nyckeln till bra kost. Precis. Jag försöker få med en variation av mat i mina måltider. Vad anser du vara viktigt för en balanserad kost? Jag tror på att införliva frukt, grönsaker, proteiner och fullkorn. Det är en solid grund. Brukar du förbereda mat? Det gör jag. Det hjälper mig att hålla mig på rätt spår under veckan. Vad brukar du förbereda i förväg? Jag gillar att laga spannmål och rosta grönsaker för enkla måltider. Det låter gott. Har du några favoritrecept? Jag älskar att göra quinoa-sallad med massor av färgglada grönsaker. Det låter uppfriskande. Jag borde prova det någon gång. Det borde du definitivt. Det är enkelt och väldigt näringsrikt. Unnar du dig någonsin godsaker? Självklart. Jag tror på måttlighet. Det är ett utmärkt tillvägagångssätt. Det gör allting njutbart. Precis. Livet är för kort för att hoppa över efterrätten helt och hållet. Jag håller helt med. Vilken är din favoritgodis? Jag älskar mörk choklad. Den är fyllig och mättande. Mörk choklad är ett utmärkt val. Det har också hälsofördelar. Ja. Här är det dags att njuta av både hälsosam mat och godsaker. Skål för det. Låt oss fortsätta utforska dessa hälsosamma alternativ. Lektion 16. Förberedelser inför vintern.
Det börjar bli kallt. Vinden är stark idag. Ja, jag känner att vintern är på väg. Dags att klä på sig i lager. Jag borde nog kolla mina vinterkläder. Har du dina redo? Det gör jag. Jag förbereder mig alltid tidigt så att jag inte blir överraskad. Det är en smart strategi. Vilket är ditt absoluta vinterplagg? Definitivt en varm och snygg halsduk. Den gör stor skillnad. Jag älskar också halsdukar. De ger både värme och stil. Hur är det med dig? Vad är ditt vinternöje? Jag kan inte leva utan mina isolerade handskar. Kalla händer är det värsta. Jag håller helt med. Har du någonsin provat uppvärmda handskar? Jag har inte, men jag är nyfiken. Fungerar de verkligen? Ja. De är fantastiska för att hålla händerna varma. Det låter som en värd investering. Jag ska överväga det. Det borde du. Vinteräventyren kommer att bli mycket roligare. På tal om äventyr, har du några vinterplaner? Jag vill åka skridskor och kanske besöka en julmarknad. Det låter som roliga aktiviteter. Jag skulle gärna vilja vara med. Absolut. Låt oss få ut det mesta av vintersäsongen tillsammans. Här är det varma kläder och spännande vinteräventyr. Lektion 17. Spänningen med racing. Titta på atleterna på banan. De är redo att tävla mot varandra. Ja. Jag älskar energin här. Det är så motiverande. Det är fascinerande att se vem som kan springa snabbast. Absolut. Varje löpare har sin unika teknik. Jag undrar vad som försiggår i deras huvuden innan loppet börjar. Jag föreställer mig att de är fokuserade och visualiserar sin prestation. Det är troligt. Mental förberedelse är lika viktig som fysisk träning. Har du någon favoritidrottare som du beundrar? Jag beundrar verkligen Usain Bolt. Hans snabbhet är otrolig. Han är verkligen anmärkningsvärd. Hans rekord är svåra att slå. Hur är det med dig? Vem inspirerar dig inom friidrott? Jag beundrar Florence Griffith Joyner. Hennes stil och snabbhet var oöverträffad. Hon var en sann pionjär. Det är underbart att se kvinnor utmärka sig inom sport. Ja. Kvinnliga idrottare fortsätter att bryta barriärer och inspirera andra. Jag hoppas på några spännande avslutningar i dagens lopp. Jag med. Spänningen i tävlingen är upplyftande. Låt oss heja på dem när de tar sina poäng. Lektion 18. Karriärreflektioner. Hur länge var du i den rollen innan du gick vidare? Jag tillbringade ungefär 5 år totalt i den positionen. Det är en betydande tid. Vad uppskattade du mest?
Jag älskade utmaningarna de presenterade. Varje dag var unik. Det låter spännande. Lärde du dig några specifika färdigheter under den tiden? Ja. Jag utvecklade starka ledarskaps- och problemlösningsförmågor. De är ovärderliga. Har du mött några större utmaningar? Visst. Att leda ett team kan vara ganska krävande ibland. Jag kan föreställa mig. Vilka strategier använder du för att övervinna de utmaningarna? Jag fokuserade på tydlig kommunikation och att skapa en positiv miljö. Det låter effektivt. En bra teamdynamik är avgörande. Det är det verkligen. Jag tror att det ledde till större samarbete och framgång. Vad fick dig att gå vidare efter 5 år? Jag ville utforska nya möjligheter och växa ytterligare. Det är ett modigt beslut. Förändring kan vara skrämmande men givande. Ja. Jag är exalterad över de nya utmaningarna som ligger framför mig. Jag ser fram emot att se vart din karriär tar dig härnäst. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Nu väntar nya äventyr. Skål för det. Låt oss fortsätta uppmuntra varandra på våra resor.